Ja, Mattias, allsvensk premiär på måndag, AIK borta just. Hur är det att ta sig an en av guldfavoriterna direkt här? För det första blir kul att börja med en sån match. Det är ju kanske en av de tuffaste i allsvenskan då. Och sen är det alltid AIK mot IFK. Så det betyder väldigt mycket. Och det är gött att komma in i det på en gång egentligen. Så jag hoppas och tror att vi är redo. Så det ska bli kul. Hur är känslan i truppen just nu? Det är ju några dagar kvar i för sig inför måndagen här, men... Ja, nej, men den är väl bra. Nu förlorar du då och åkte ut cupen här. Och det känns ju givetvis lite bra på det sättet. Men samtidigt så har vi försökt att borsta av oss det mesta av det. Och vi har inget val, vi måste göra det och gå vidare liksom. Så jag tycker... Känslan i truppen är bra. Vi har haft en bra försäsong och som vi kan ta med oss in i allsvenskan nu, så det känns bra. Känner man från den matchen senast att trots att det blev en förlust att det finns någonting därifrån som man kan ha med sig in mot AIK nu? Ja, det gör det väl alltid. Match är ju match liksom, och man kan ta med sig olika saker. Så här. Men sen är det väl... jättestor skillnad på de matcherna som är då Sirius hemma, AIK borta, är ju jättestor skillnad egentligen, men det är klart det finns delar av spelet som man kan ta med sig. Det var ju egentligen första gången på ett bra tag där vi kände att vi behövde försvara oss egentligen med hela laget, och det har vi inte behövt i de tidigare svenska cupmatcherna kanske, så det fick vi jobba på, och det kändes ju bra. Så vad ser du som de viktigaste bitarna nu på måndag för att kunna vinna på Kompis Arena? De viktigaste grejerna är väl att vi funkar som lag, att vi sitter ihop och sådana saker. Och sen att vi tar vara på målchanserna när de dyker upp, för det kommer inte hagla målchanser framåt. Det är bara att man inser det när man möter AIK borta. Liksom. Så det gäller att ha mål på chanserna och hålla tätt bakåt.